år sedan kom Lennart Skoglund i kontakt med den här typen av musik. Sedan dess har han lyssnat, lärt och utvecklat sin egen stil för att i sin tur föra arvet vidare till nya generationer av spelmän. Jaha, det är en polska som jag gjorde för många år sedan som jag kallar Källbäcken. Den hade mycket Småland i sig. Hjärtligt välkomna till Hjärtat av Småland och en stund sommarmusik i sällskap med värenspelmannen Lennart Skoglund.
jag spelar ju gärna ihop i grupp, så jag tycker det är en trevlig form. Och kamratskapet är bra och så där, och vi hade väldigt kul i Snugge igår. Vi var där och samlade och spelade och hade trevligt hela dagen. Men jag måste nog erkänna det att är det en fin låt som är melodiös och sen där är en fin stämma till, alltså. Då är duetten alltså väldigt trevlig och ger det mesta. Man får ut det allra mesta. Och jag måste nog säga det att Solveig är ju duktig. Och kan hon en stämma riktigt, och det brukar hon kunna. Och det går riktigt bra. Då låter det bra. Då tycker jag det låter bäst. Du säger stämman är skriven. Är den alltid skriven, andra stämman? Ja, det är ju en rätt intressant kapitel detta. Många säger så att det ska inte vara skrivna stämmor till dem. Alltså. Det hör konstmusiken till. Spelmansmusiken, den ska vara improviserad. Och väldigt många de ackompanjerar, om vi säger en stycke det blir. Enkel skomakarkomp. Och är det en enkel låt, okomplicerad, med de här tonackord och harmonifilderna ligger bekväm, då fungerar det ju bra. Och det är ju enkelt och bra. Men är det en mer invecklad låt till exempel, som skiftar i harmonier, och då tycker jag det går inte att köra med det här raka kompet. För de kör ju rätt över, byter det tillfälligt så åker det rätt över där. De hänger inte med i det här krokarna.
Och sen för övrigt så tycker jag det är en skriven stämma. Låt oss säga det att en improviserar en stämma. Fritt. Mot en melodi. Och då accepterar jag det. Men om de nu skriver ner den improviserade stämman. Det går ju att teckna upp även en stämma. Får du inte använda den då längre? Då är det alltså... Där går gränsen. Någonstans mellan. Nej, det kan jag inte acceptera. Nu är det väl bättre att spela en stämma och det kan man ju ändra. Jag gör en stämma, det är ett förslag. Det är inte säkert att jag är nöjd med den från allra första början, utan sen spelar man ju och lyssnar och spelar och lyssnar och tycker man det låter ståligt på istället, då ändrar man ju det. Men menar om jag går upp på en scen och spelar en improviserad stämma mot en melodi för en publik. Ja, gick det bra? Ja, det kanske gick bra, men det kunde ju också gått galet, men det är ingenting jag gör. Det är ju en engångsföreteelse. Han kan aldrig spela den stämman en gång till likadant. Det är synd. Den här musiken, hade den en funktion från början? Folkmusiken, eller det här vi kallar spelmansmusiken, det är ju en funktionsmusik. Och vi säger det att bröllopen var ju ett tillfälle när den här spelmansmusiken var väldigt betydelsefull. Forna tiders bröllop var nog obligatoriskt med spelmansmusik. Och minst om det var någonting till ett riktigt bonbröllop så skulle det vara spelmän med.
Och då börjar det ju regel med brudmarschen. Eller bröllopsmarschen till kyrkan, till vigseln. Och här i världen hade de ju ett alldeles särskilt privilegium. De fick ju ta spelmännen med sig ända fram till altaret. Musiken fyllde, gick före brudparet ända in i kyrkan och fram till altaret. Det fick de inte göra på andra håll när de skulle stanna vid kyrkport. Fick inte gå längre. Men jag läste för en tid sedan alltså här i Värens Nöble. Och 1701 finns det ett sockenstämmoprotokoll där det står att spel för brudfölje inne i kyrkan förbjudes härdan efter, står det. Så det var ett sockenstämmobeslut på att spelmännen fick inte gå längre än till kyrkan. Men tydligtvis så satte de sig över det förbudet och fortsatte att spela ända fram till altaret, för 1702 hade de återigen en sockenstämma där de särskilt poängterade detta, att det var då vid vite förbjudet att spela inne i kyrkan för brudfölje. Det har kanske varit så att det här har betraktats som lite djävulens musik ibland, kanske framförallt här i Småland. Nej, det tror jag inte. Såna där tankegångar, det har ju funnits överallt, ändå mer uppåt Norrland där de har de stora forsarna och älvarna. Det har väl varit ändå mer näck och forskarlar. Här tror jag inte att de liksom såg det på det sättet, utan de hade lekstugor här och samlade ihop ungdomarna och roade sig.
Det är klart att på sina håll var det nog kanske så att de såg med lite oblida ögon på de här lekstugorna, för det blev lite stökigt ibland kanske. Och sen framför allt så var de, jag tror att de hade förbud att ha lekstugor om söndagskvällarna. Och det var nog med tanke på att de skulle vara utvilade på måndag morgon så de kunde arbeta bra. Det tror jag. Hur många låtar har du gjort själv? Ja, det har ju blivit naturligtvis en hel del. Där är nog något över 400 som samlar. Kommer du ihåg vilken den första var? Den första är väl ganska så enkel. Jag tror den finns med någon notbok här, om det är den. Det är en polska, den här kan ju spela den rätt igenom. Det är länge sedan jag spelade den. Vad tror du det beror på att den småländska och kanske även hela Sydsveriges spelmansmusik har kommit i skymundan för Dalarna, Hälsingland, Gästrikland och det området? Där är de rädda om det. De sätter värde på det och är väldigt rädda om sin musik. Där. Du menar att vi har slarvat bort det lite här i Småland? Det finns här i Småland mycket, mycket mer än vad man tror. När jag började och snoka, kan man säga, efter uppteckningar och låtar, så då fick jag ofta besked att det fanns väldigt lite. Det var försvunnet och ingenting var upptecknat. Och det var väl kanske mycket det som gjorde att jag helt enkelt började göra lite låtar själv. Mm. När jag möttes av sån, kan man säga, inställning med att det fanns ingenting. Och då började jag att göra lite grann, öppnade en låtverkstad. Och, men det har ju visat sig sen att det finns ju en otrolig mängd bevarad folkmusik från Småland. Uppteckningar och sånt.